Ja, kammaråklagare Katrin Bengtsson, den misstänkte 43-åringen har alltså precis blivit häktad här på sannolika skäl misstänkt för mordet. Vad kan vi dra för slutsatser av detta? Ja, att tingsrätten trodde på det jag la fram och tyckte det var bra bevisning som lades fram och tillräckligt för att nu bedöma det som sannolika skäl. Ja, du talar om bra bevisning, men du garderar ändå med den lägre misstankegraden skälig misstanke. Ja, jag tyckte det i denna läget, och det, han var ju också bara anhållen på skälig misstanke. Men nu har vi under de här dagarna jobbat upp ärendet, men jag vill ändå gradera mig inför en häktningsförhandling. Har offret identifierats? Nej. Ja, ett sånt här fynd, en brinnande kropp, väcker ju naturligtvis frågor. Antändes kroppen innan den var död? Det är ju sånt vi kommer jobba med nu givetvis. Rättsläkare har jobbat och obducerat kroppen idag. Och vi får ju vänta på det rättsutlåtande som kommer från det. Går det att förklara att någonsin i den saken om den här personen levde när elden anlades? Det får vi se vad rättsläkaren säger. Hur lång tid dröjer identifieringsarbetet? Jag tror det blir rätt så snart att vi får in via tandjournaler att vi ska få in så vi kan få fullständigt förhoppningsvis redan nästa vecka. Du har bekräftat att det rör sig om en kvinna. Var den här kvinnan, hon var anmäld försvunnen. Var det känt för polisen att hon var anmäld försvunnen vid tidpunkten för anträffandet? Nej. När anmäldes hon försvunnen? Det skedde senare. Vad händer i utredningen härnäst? Ja, som du säkert förstår så finns det en massa utredningsåtgärder att göra. Ett flertal förhör och så att vi kommer att ha mycket att jobba med framöver nu. Har den tilltalade gjort några som helst medgivanden? Han förnekar brott. Har han befunnit sig på brottsplatsen? Det kommenterar jag inte.